Ja, komm da, war schon gut, stick hier. Kaffe eller drinkar? Ja, visst. Eller, bara, bara åk. Ni kanske kör. Varsågod, stig in. Ursäkta att jag inte hunnit städa så mycket jag velat, men det har varit... Jag tror inte att hon bryr sig så mycket om det där. Kan du göra i ordning drinkarna? Ja, som sagt var, Emma och jag lärde känna honom. Emma, när lärde vi känna honom? Ursäkta, jag vill inte skrika här. Emma, hörde du vad jag sa? När vi träffade Roy första gången? Ja. Det var väl 66-67 någon gång. Vad var det du sa tidigare? Tror han var lycklig? Det var 1966. Samtidigt som vi var ute och reste mycket. Vill ni ha påtår? Ja, tack. Okej, jag fixar det. Så, hur är läget? Vad tror du? En timme nu. Du vet att de kommer säkert gå hem när kaffet har tagit slut. Tur att vi inte har så mycket hemma. Ja, vet att jag sitter och pratar med någon jag knappt känner, så jag behöver lite semester. Det där var länge sedan. De är fina. Filmstjärna drömmer, du vet. Jag tror inte jag har träffat dig förr, eller? Här på begravningen är många man aldrig har träffat. Kul att träffa dig i alla fall. Ja, jag måste ta sig till att alla har det bra. Ja. Trevligt att träffas. Detsamma. Ni har det trevligt här. Tack, trots begravningar och allt det. Kände ni Roy? Och vi kände honom givetvis. Han var en god vän till oss. Han var snäll. Mycket. Han var en fin man. Vill du ha kaffe? Nej tack, jag dricker inte kaffe. Vi har te också. Hej. Hej. Jag kan ta det. Tack. Vad fin ni har här. Ja, det är uppenbarligen inte den enda som tycker det. Vi får mycket beröm för vår lilla tillhåll. Tillhåll? Ja, vem är du? David heter jag. Ja, jag vet. Själv så är jag en god vän bara. Jag tror han skulle uppskatta det här. Jo, han hade en makabert sinne för humor. David! Kom och hjälp till här! Det blev väl för varmt. Ta det lugnt nu. Så. Kanske någon kan köra henne hem. Jag ringer efter en taxi. Tack att ni kunde komma. Det är synd att vi skulle träffas under såna här omständigheter. Hej då. Jag tror att taxin har kommit nu. Ta hand om dig. Tack för att jag fick komma. Trevligt att träffas. Thank you.
ska gå och ta en dusch. Disken får vänta. Ja, men jag kan ta hand om den. Ingen fara. Akta ryggen bara. Vad menar du? Så att du inte sliter ut den när du tar hand om den enorma disken. Mm. Ja. Hur skedde, men vi trodde alla hade gått. Ja, det är ingen fara. Vi var så djupt inne i vår konversation här att vi märkte inte att det var slut för dagen. Vi tänkte faktiskt dra oss tillbaka. Det är så fina fotografier. Vem är fotograf? Tack. Det är faktiskt vår vän som begravdes idag. Det är så vi träffades. Han och jag och David. Vad sa du? Han var fotograf. Han tog vackra bilder. Ja, okej. Finns det sådana här bilder på dig också, David? Ja, men inte det vad han har tagit. De ligger nerpackade. Du borde packa upp dem. De borde hänga här också. Du, vet du vilka de är? Inte det blekaste. Inte du heller. Uppenbarligen en vän till Roy. Ja, vad annars? Du måste fråga dem. Gör det du. Men varför ska jag fråga? Det kan väl du göra? Men det är oförskämt. Ja. Jag måste få be om ursäkt för att vi bara blev kvar så där. Det bara blev så. Jag heter Raoul. Och det här är Thomas. Hej. Ja, vi är vänner till er vän så att säga. Vi har träffats förut, men ni kommer inte ihåg, märker jag. Nej, vi är rädda att det stämmer. Var och... Det var. När var det? Ja, det är en lång historia, men... Är det till oss det där? Ja, varsågod. Ja, men slå er ner för all del. Vi har ingen brådska. Mm, är det sambuca? Ja, det stämmer. Ni har det verkligen fint här. Det har vi hört förut. Jag tror att alla har påpekat det idag. Har jag sagt att ni har det otroligt trevligt här? Ja. Det där var inte speciellt roligt, var det inte, så att ni behöver inte skratta om ni inte vill. Nej, det är ju ert liv. Vad menar du? Jag menar bara att ni får göra som ni vill. Det jag sa var inte speciellt roligt. Drick mer, berätta om era liv. Ja, vad har vi att förlora? Hej, gubben. De är ganska trevliga trots allt. Ja, de verkar trevliga, men det är någonting konstigt, jag vet inte. Vad fan? Thank you.
Du var skicklig, det måste jag säga, eller hur? Va? Ja, absolut. Du var jätteduktig. Ja, jag har faktiskt fäktats en del förut. Med en liten överraskning. Ja, sannoliken. Ja, fast det var ett bra tag sedan nu. Men det sitter uppenbarligen i fortfarande. Mm. Du vet att när jag fäktades nu med dig så kände jag precis som om det här hade hänt för flera år sedan. Men jag förstår inte riktigt, för du är så ung. Jag menar, jag har fäktats en hel del i mitt liv. Men det var länge sedan jag fäktades offentligt. Ja, ibland så kan man ju känna igen en person bara på ögonen. Vem vet, jag kanske bad om din autograf en gång när jag var liten. Vad pysslar du med, Thomas? Ja, vi vet ju knappt någonting om dig. Vi har ju bara tramsat här. Well, Raoul, du? Ja, jag flyter mest omkring kan man säga. Det var vad jag sa till David förut, det känns liksom bäst. Jag skulle aldrig klara av att vara arbetslös. Du då? Ja, det är en lång historia. Något ledråd kan du väl ge? Ja, jag har jobbat, har jag gjort. Men dragit mig tillbaka. Och sen... Det är så tråkigt att prata om bara. Det är... Jag gillar er. Jaså? Båda två alltså. Ni verkar så... så lyckliga tillsammans. Är ni lyckliga? 200%. Lycka kan ju vara någonting man inbillat sig också. Bara för att det ska vara på ett visst sätt. Jag håller med Raoul här. Jag känner mig inte speciellt lycklig. Men jag kan lätt ge sken av det. Varför skulle du inte vara lycklig? Nej, men för att jag inte har gjort dem... Jag kanske inte gjort de rätta valen i livet. Och nu börjar det bli lite för sent för min del. Och så. Eller det är för sent för min del kan man säga. Skitsnack. Du är fortfarande så ung. Vad är du? 27 år? Exakt 27. Hur kunde du veta det? Bara gissa det. Du vet ingenting än. Du har så mycket kvar att leva och att uppleva. Ursäkta att jag avbryter här bokstavligen alltså, men jag tror faktiskt att Thomas har rätt. Man kan faktiskt veta vid så ung ålder. Ja, jag är ju nästan samma ålder själv. Man kan veta om man har gjort de rätta valen eller inte. Har ni papper och penna? Ett ögonblick bara. Jag måste säga att ni är ett par lustiga typer. Jag vet inte varför ni är här, men jag gillar det faktiskt. Inte titta nu. David, hur gammal är jag? Ingen aning. Jo, men kom igen, gissa. Hur gammal är jag? Får jag gissa? Nej, du får inte gissa. Låt David gissa. Ja, kanske. Kanske, nej. Bara ett rakt svar. Hur gammal är jag? Säg. Okej, 29 år. Läs på lappen. Ja, det är ju otroligt. Är du trollkarl? Nej, jag är bara jag och det vet David. Nej, jag förstår inte riktigt, men det måste vara någonting psykologiskt. Ibland finns det såna här kopplingar som kommer in och man känner under en viss press att man vet precis vad det är för nummer. Till exempel 37 är ett sånt tal, är det inte så? Har du hört att 29 skulle vara ett sånt tal? Nej. Förresten kan du ju något annat trick. Jag tror jag har tröttat ut mina mentala krafter för tillfället. Jag kanske kan visa någonting sen. Skulle jag kunna få låna toaletten bara? Absolut, det är där borta. Du skulle inte kunna visa mig. Vad jättelätt, det finns en dörr där borta. Man kan inte bara visa mig. Okej. Du, jag vill inte oroa min hustru, men vad är det som pågår här? Jag förstår inte vad du menar.
Vi är bara sällskapliga. Eller är det något speciellt du tänker på? Ja, det är något. Jag vet inte. Jag kan inte sätta fingret på det. Ja, men glöm det. Tänk inte på det. Kommer du verkligen inte ihåg mig? Här är det. Nu får du nog klara dig själv. Tycker du det är jobbigt? Ja, jag är bara trött. Vi går och lägger mig. Fortfarande illamående av alkohol? Vadå, fortfarande? Det kommer du inte ihåg. Vad finns i köket? Jag är väldigt trött. Emma, vad är det? Det är något fel med dem. De verkar schyssta. Men det är något i görningen. Vadå? Tror du de tänker råna oss? Nej, jag tror inte det. De verkar schyssta, jag sa ju det. Det är bara att Raoul, han vet någonting. Och jag vet inte vad det är. Jag tycker inte om sån här katt- och råttalek. Borde ta upp den med fäktning. Jättebra träning. Jag gillar det där fotot. Ja, det är jättefint där. Det är något speciellt med det, tycker jag. Jag tror jag sett det förut någonstans. Det tvivlar jag på. Jag har bara gjort två kopior av det. Detta och... Precis, jag kan ha sett det någonstans. Alltså. Kom inte ihåg. Märkligt. Emma? Får jag testa det här på dig? Ja, visst. Okej. Nu ska jag visa ett trick här. Nu. Vänta lite nu. Då ska du hålla den precis där. Är ni med? Stabil. Du rör ingenting. Nej. Okej. Titta noggrant där. Den här pendeln ska röra sig nu i cirkelform. Studera glasbiten noga. Mm. Och sen så ska den röra sig fram och tillbaka ifrån en cirkelrörelse. Du rör ingenting nu, va? Nej. Okej. Mm. Det här, mina herrar, är en demonstration av tankens kraft. Alltså, det blev ett litet trolleritrick i alla fall. Ja. Får jag pröva? Det vill jag också testa. Ja, varsågod, givetvis. Du kommer ihåg hur Emma gjorde det. Koncentrera dig. Pendeln ska röra sig i cirkelform. Sen ska den röra sig fram och tillbaka. Det var konstigt. Alltså, den kan alltså röra sig på två olika sätt. Ja, genom min tankens kraft. Fast den väljer att stanna kvar. Ja. Då får jag testa det. Okej, håll den stadigt. Ja. Sådär. Den ska röra sig i cirkelform. Den ska röra sig fram och tillbaka. Ja, inte heller. Det brukar alltid lyckas. Nej, jag vet inte. Kan jag få det? Ja, det finns kanske någon förklaring. Det är så här att det finns små, små rörelser, osynliga rörelser i kroppen. Och det är de som gör att man inte märker att pendeln börjar röra sig. Men jag tror att ni har en sån stadig hand. Och det är orsaken varför den här trolleritricket inte fungerar. Fast det funkade ju förra gången. Mm. Ja. Vet ni var? Det verkar som ni har kommit för att stanna. Ska vi inte flytta in i köket istället?
Det är så stort här bara. Pino! Alltså, fan vad svårt det här är. Vad ska jag göra? Lägg ett kort. Ett kort, okej. Nu är det min tur. Och vips! Jag vann! Den eviga mästaren. Jag måste gå ner med soporna. Jag kan göra det. Nej, stanna här du. Lär Raoul att spela Uno. Får man röka här inne? Nej. Du får gå ut i soffan. Jag har ändå inga cigaretter kvar. Så. Sådär. Vad gör du här nere? Jag skulle följa med. Det där måste du ha fått om bakfoten. Känner inte du igen mig, Emma? Ja. Känner du inte igen mig? Thomas, du vet, vi hade ett val, du och jag. Vad pratar du om? Sluta upp och glida runt ämnet. Du vet vem jag är. Vi älskar varandra. Det är för fan den största passionen på jorden. The greatest show on earth. Thomas, sluta! Det är du som ska sluta! Vakna upp ur ditt jävla Svenssonliv. Thomas, för helvete! Ja! Ja, men det fan var det bara! Emma, varför håller du på så här? Emmy! Vad är det som har hänt? Det är Thomas. Han var nere i källaren. Vad så elak. Ja, men det är omöjligt. Han har varit här hela tiden med oss. Nej, han var där. Han måste ha varit så snabb. Ja, men det är omöjligt. Han har varit här hela tiden. Däremot så kom den här kvinnan tillbaka, Theresia. Du kommer ihåg henne. Hon sitter där inne i köket nu. Med någon parti medan jag var borta. Eller vi var borta. Vi satt bara här och pratade och så kom Theresia hit. Ja, just det. Vad var det du glömde? Det tog en stund för dig att komma ihåg det. Ja, det är ingen fara. Jag hittade det. Det låg i min jackficka hela tiden. Det kändes bara som att jag behövde komma tillbaka hit. Kändes som? Vad menar du? Jag tror jag vet vad du menar. När jag kom in så såg jag att katten hade svans. Ungefär så kändes det. Ursäkta.
Det är som en självklarhet bara. Katten har ju svans. Vi är här. Skitsnack. Ni var på begravningen. Ja, det minns jag, men jag kommer inte ihåg vad det är jag gör här. Det kändes bara rätt att vara här. Vad är det ni pratar om? Jag tror inte på det här, vad ni säger. Har ni vetat om det här hela tiden? Nu är det dags att gå här. Det vill vi inte. Ursäkta? Va? Men vad talar ni om? Vad har det hänt med er? Jag menar, har ni tagit någon drog eller känner ni varandra innan? Vad är det? Nu, jag vill att ni ska gå härifrån, okej? Okay? Lite tough talk märker jag. Så där var det inte förr. Kommer du inte ihåg alla våra sparringssessioner? Va? Men det där var ju någonting tidigare, vad har det här med... Nej, det är inte dem! Du vet vilka sessioner jag talar om. Struntprat! Jag vill att ni ska gå härifrån. Du vet vilka sparringssessioner jag talar om. Du känner det inom dig. Ni är bara här för att driva med oss. Jag hoppas att ni har fått allt det vad ni ville. Nu tar vi och lugnar ner oss lite här. Det tycker jag också. Jag vet vad de talar om. Ursäkta? Jag känner mycket väl igen Thomas. Vi har träffats förut. Det känns som om jag har delat något väldigt viktigt med honom. Det? Du vet vad jag pratar om. Du känner väl igen Raoul också, antar jag. Ja, det finns någonting som gnager. Det erkänner jag, men jag vet inte riktigt vad det är. Det känns som om en gång i tiden så var vi goda vänner. Men inte nu. Jag måste röka. Mig då? Vad gör jag här? Jag känner ju inte er. Känner vad väl att ta i. Thomas, den gör jag i källaren. Vad menar du? Vad menar du i källaren? Vad menar du med det? Nu förstår jag inte vad du menar riktigt. Du antyder saker. Du kallade mig för Emmy. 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 David. Kommer du inte ihåg? Vi brukar trolla för varandra. Nya korttrick hela tiden. Simsalabim. Så är jag också här. Ha? Det ultimata tricket. Var ska jag gå? Vad ska jag ta vägen? Jag vet inte ens var jag bor. Nej. Det där är för absurt. Matförgiftning. Det tror jag. Ja, jag håller med. Matförgiftning. Ja, men det är ju struntprat. Jag menar, det finns kemiska kopplingar i hjärnan och det förorsakar ju en känsla av déjà vu. Ni vet vad det är? Nähä. Ja, men låt mig förklara. Det finns olika teorier om det här. Till exempel den här gamle Freud. Han sa följande att det här med déjà vu hade en koppling med något hemligt sexuellt. Det var något fantasi som vi hade inom oss. Typiskt Freuds. Déjà vu är från franskan och betyder redan sett. Okej, okay. Så här är det. Och det här är bara teorier. Det är så här att det sägs att en déjà vu-känsla kommer från... Du har förklarat det här för mig en gång i tiden. Okej, okay, så här är det. Déjà vu, det betyder, och det här är bara en teori, att vår medvetna är fördröjt med en halv sekund. Medan vår undermedvetna är en halv sekund för tidig. Och när många intryck kopplas in i hjärnan, då glappar det mellan våra medvetenhetsnivåer. Och då kommer en sån här upplevelse. Det där låter totalt osannolikt. Nej, det är inte osannolikt. Det är mycket möjligt att en sådan händelse kan inträffa oss alla fyra eller alla fem. Fast jag känner inte er. Ja, men det känns ungefär som
om vi alla fyra av en slump skulle vara synska eller något. Typ som The Haunting. Nervsöra. Ja, men vänta lite, låt oss inte överdriva det här nu. Déjà vu, det är just det vad det är och inget annat. Ja, vill ni ha en drink? Katten hade svans. Förvånande. Jag måste röka nu. Inte här inne. Lyssna på Emma. Flaska cola med Ellen. Adjö. Eftersom jag inte kan få er härifrån så vill jag gå ut och ta en nypa luft. Finns det någon affär där idag? Jag har en tobakshandel. Ja, då följer jag med och köper sig. Vänta, jag kan köpa ciggen åt dig så följer jag med David på en liten promenad om det är okej. Okej, kom då. Vad söker du efter egentligen? Ja, jag minns nu. Gör du det? Ja, det var någonting som skymtade fram där vid köksbordet. Jag kan inte riktigt säga vad det var, men det var någonting. Nej, det här är omöjligt för mig. Varför är det omöjligt? Därför att det är någonting som hände för länge sedan. Du var ju inte ens född då. Är du säker på det? Du, jag har inte hunnit bli dement ännu. Jag är kanske på väg dit, men... Det är så här att jag kommer ihåg trolleritricket, jag kommer ihåg fäckningen... Det var tidig 60-tal. Ja, det var det. Men ingenting är omöjligt. Jag vet ju inte ens var jag är någonstans. Eller var jag kommer ifrån. Jag kanske är ett spöke. Men det tror jag inte. Dessutom tror jag inte heller på någon reinkarnation. Nej, det är några teorier om déjà vu det där. Jag vet inte vad det är. Men jag minns en sak tydligt. Jag älskade dig. Vad är det du gör för något? Jag har just skickat en mail. Det sa jag ju, skriver med. Kommer du ihåg det? Ja, meddelen har jag fattat, men vad är det här till? Ingen mer skoj nu. Jag är trött. Det här är en dataskärm. Datorn står här. Där. Är det dataskärm? Vänta. Thomas? Det här fotot. Det har haft i min ägo. Jag minns det så tydligt. I flygplanet hade vi en monitor. Egentligen hade vi flera stycken. Men just där jag satt så fanns det en monitor. Ungefär lika stor som den där inne. Kanske lite mindre. Vad menar du? Hade du en foto av mig där? I din flygplan? Kanske en helikopter, men du hade skrivit en hälsning på bordet. To my sweet Thomas.
When you get home, we'll kiss and make up. Just det. Du kommer ihåg. Men det är inte möjligt. Du är för ung. Minns du hur förälskade vi var? Ja, det gör jag. Men varför? Varför skildes vi åt? Men sluta nu. Det här måste vara något jävla känt. Det kan inte vara du. Du måste ha varit död sedan länge. Jag hörde aldrig ifrån dig igen. Minns du varför jag aldrig hördes igen? Jag minns inte. Minns du? Det där fotot har varit med mig länge. I svåra stunder. Men sluta. Jag älskar dig fortfarande. Det måste vara något fel. Jag minns. Jag hade inte tänkt på det på länge. Men jag hade helt glömt. Det gör inget. Jag är här igen. Det här är barnsligt, det här är löjligt. David. Ja, men sluta med det här nu. Du vet ju att jag har rätt. Ja, du. Jag vet inte vad det är, du är så lik honom. Du har inte tänkt på mig sen dess, eller hur? Jag har inte tänkt på honom. Nu kan vi glömma det här hela, nu kan vi... Vi går härifrån, strunta i cigaretten och jag vill att ni ger er iväg. David! Efter att vi hade fäktats en gång i veckan så gick vi alltid till samma konstcafé. Du tog alltid te och jag tog alltid kaffe med mjölk. Ja, vi var inte ensamma där såklart. Det fanns en kvinna och hon hade alltid med sig sin syster, trodde vi i alla fall. Den här kvinnan, hon hade världens största hatt som täckte liksom halva bordet och störde den här systern så till den milda grad att hon tog hatten en dag och bara singlade iväg med som en frisbee genom hela lokalen. Minns du det? Sen kom ambulansen. Nej, det var inte då. Utan det var när den här jättesmala mannen med den riktigt, riktigt fina mustaschen låtsades få ett epileptiskt anfall. Ja, men då kom ambulansen. Precis, för att han kunde inte betala notan så han bluffade ju. Men när de upptäckte det så sa de att hej, du är stammis. Vi bjuder på notan. Mm. Fast min favorit, det var nog han den här extremt fjollige ägaren som var gift med fem fruar samtidigt i olika stadsdelar. Just det. Ja. Du minns. Ja. Nu börjar jag förstå. Det är ju så det ligger till. Jag är ditt förflutna. Och du. Du är den framtid som jag skulle kunna ha haft. Men det blev aldrig så. Emma, var är du? Ah! Vad gör du? Titta på oss. Tänk att vi har sparat allt detta. Så många år sedan. Mm. Men inte den här. Den här kom lite senare, kom jag ihåg. Lite full i fan där, va? Ja. Tänk vad vi har haft det roligt. Vi har haft det så jäkla roligt, kommer du ihåg? Ja, ingen mer nostalgi nu. Vi har haft lite för mycket av det ikväll. Ja, det är sant. Ibland kan det bli lite så här, lite för mycket.
Vad tänker du på? Att jag älskar dig så väldigt mycket. Det gör jag också. Vi säger det inte så ofta nu för tiden. Kan vi lita på varandra? Jag hoppas det. Varför frågar du? Det finns en koppling mellan oss och de där två killarna. Ja, jag vet, men jag vill inte veta vad jag vet. Jag vet, du vet och de vet. Ingen snack om saken. Men jag vet inte om det är så klokt att prata om det alltid. Vad som varit har varit. Och kommer aldrig igen. På något sätt hoppas att det är så. Vad sa Raoul till dig där ute? En massa saker. Jag vet inte om jag ska tro på det. Thomas sa saker som jag faktiskt tror på. Men jag vet inte om jag gjorde rätt. Vadå rätt? Anten? Vad vill du? Thomas är inte mycket till sällskap och... Den där kvinnan är om möjligt ännu mindre sällskaplig hon i köket. Ja, det var ett misstag. Ett anfall av barnslig nostalgi. Någon. Det borde komma någon mer. Annars vet jag inte varför jag är här. Vad pratar du om? Vem skulle komma? Han måste komma. Han? Jo. Så är det. Därför är jag här. Jag har inte bjudit någon mer hit. Vad underbart. Var är Thomas? Jag har lärt honom surfa. Kan ju vara vem som helst hjärndöd. Är det här bättre? De måste iväg nu, vet du det? Jag vet. Vet du varför? Ja, jag vet varför. Försökte han något? Försökte han något? Nej. Vi måste få sova. Kan du inte se till dem? Raoul, Thomas och du! Ja. Ja, det är dags att ni ger er iväg. Det är sent nu. Det har varit väldigt trevligt att ha er här nu. Ja, det har varit väldigt trevligt. Ja, men som sagt det så är det dags att ni fortsätter vidare med era liv. Och vem vet, vi kanske syns vid någon annan begravning eller något. Vad är så Vi vill inte gå riktigt än. Eller hur, Av? Nej. Vi är inte trötta. I alla fall inte än. Sätt er ner. Ta det lite lugnt. Ja. Inga fler drinkar. Ja, inga fler drinkar. Däremot ett samtal. Ja, men nu får du verkligen... Sitt ner! Du med. Uppenbarligen så har det blivit så att jag har blivit vald till språkrör för vår lilla sammankomst här i afton. Jag har ingenstans att ta vägen. Någonting har hänt. Vi är här fastän vi inte ska vara här. Vi är ert förflutna.
Alltså ni är den framtid som vi skulle kunna haft. David och jag, vi hade varit tillsammans i 2 år. Men det var andra tider. Man kunde inte leva som vi gjorde. Över ett samtal så bestämde vi oss för att gå skilda vägar. Karriären kallade och det var allt. Men David här. David, han förträngde mig. Jag försvann ur hans liv på bara några år, helt och hållet. Men nu sitter jag här igen. Jag vet om vilket liv David har haft. Det gör mig inget. Visste du om mig då? Nej. Var det inte någon slags koppling mellan er två? Vi har varit förlovade. Jag har inte tänkt på det så länge sedan. När Thomas blev inkallad så var det omöjligt för oss att gå vidare med vårt liv. Det var antingen kriget eller att Thomas skulle sitta i fängelse för att vara desertör. Och det vill inte jag. Intressant bok. Så varför väntar ni inte då? Vänta till efter kriget. Kärleken dör väl aldrig? Det kan det visst dö. Och det var nog det vi kände på oss. Hör vi? Och i ditt fall kanske? Det var inte förrän ikväll att Thomas har dykt upp igen i mitt inre. Han fick fotot. Detsamma som hänger där på vägen. Fan vad med sjuk. Ja, nu är nu. Ja, allt det här är så vansinnigt. Det är fortfarande nu. Det är fortfarande nu för oss. Det finns inget mer skrämmande än att bli bortglömd. Att bli bortglömd och ständigt gå och längta. De första åren när jag längtade så otroligt mycket. Jag tänkte på dig. Varje minut, varje sekund, varje timme, varje dag. Sånt är ärbildande. Men jag kommer väl över det. Jaha, och vad sätter oss detta nu då? Vad har Emma och jag med saken att göra? Precis. Alltså, ni måste stå ert kast och komma ihåg oss. Ja, men det gör vi. Vi kommer ihåg er. Jag tror inte det blir så enkelt. Det fattas något. Vadå? Ja, vadå? Frågan är, gjorde ni rätt? Men vadå gjorde rätt? Det är självklart. Strunt prat. Gjorde ni rätt? Var det rätt att glömma bort mig och låta kriget ha sin gilla gång bara? Det är vad vi vill veta. Gjorde ni? Vi. Rätt. Gjort är gjort och kommer aldrig igen. Gjort är gjort och kommer aldrig tillbaka. Bla bla bla. Alla ångrar någonting. Men när man har blivit bortglömd, då är det så jävla lätt att säga så. Jag tycker inte vi ska prata om det här mera. Jag tycker vi måste gå vidare med vårt liv och glömma bort det här. Snälla, sätt dig ner. Vi måste prata om det. Nu tar vi en paus.
sleep. And all that's gone is all that's left. And now it's time to leave. I must tell him that it's over. Missions for us to send. Tell him to forget the plans and schemes we wrote in blood. There's no way to get even with the God. And all that's left is all that's gone. And now it's time to leave. And all that's gone is all that's left. Now it's time to Om jag får säga mitt då. Jag ångrar beslutet som vi tog. Vi borde ha förblivit tillsammans och levt lyckliga i alla våra dagar. Ja, men är du inte lycklig nu? Hur ska jag kunna veta det? Jag är ju mitt eget förflutna. Känn efter. Nej. Det var ett misstag. Faktum är att jag ångrar ingenting av det vi gjorde. Det var så rätt. Så jag ska vara jävligt glad över att jag slapp den här gata som du. Jag gick vidare med mitt liv. Sluta! Lever du överhuvudtaget? Eller dog du i kriget? Ja, hur ska jag kunna veta det? Det förflutna, du vet! Fuck you! Det där var amerikanska. Något som du uppenbarligen har glömt bort! Skitkul verkligen! Gjorde vi rätt? Jag vet inte. Katten har svans, en lång, fin svans. Det är ju självklart. Jag förstår inte hur jag kunde... Boring! Gå ut. Jag förstår inte hur jag kunde föreställa mig ett liv tillsammans med dig. Det kunde jag. Och jag vet inte ens varför jag sitter här och lyssnar på någon som du. Det undrar jag också först. Men plötsligt så fanns jag bara här.
Allt på grund av vår gemensamma vän. Menar du Roy? Kan det vara Roy jag väntar på? Min kära flicka, Roy är död. Du var ju på hans begravning. Du pratar mycket. Tror du vet mycket, men... Men? Jag tror inte du är lycklig. Du är bra oförsämd, du. Du förtjänar det. Ska du säga? Fucking idiot. Du ska inte vara så jävla bitter. Du verkade väldigt nöjd med tillvaron. Döda folk, flyga flygplan och vara med dina polare. Fjanterier! Du ville det och det anade jag. Det tror inte jag ett skit på. Du med dina sura fittväninnor. Du ska inte snacka med dig, med mig på det sättet. Sluta tycka synd om dig själv. Ryck upp dig. Det är du som ska rycka upp dig. Medan jag var ute och sköt gulingar satt du med en massa jävla fjantiga fredsorganisationer och trodde att du gjorde någonting viktigt. Men mig! Mig skickar du ut i krig! Och vad skulle ha hänt om jag inte hade släppt iväg det då? Ha? Du skulle sitta och pimpla öl i all din bitterhet resten av livet. Patetisk. Så du har ingen rätt att förutse hur jag ska ha levt mitt liv. Men jag ska erkänna. Jag grät veckor efter du hade åkt. Grät floder. Jag gråter aldrig. Det var jag medveten om. Du är man. Men jag tog mig i kragen och fortsatte med min liv. Jag skickade brev till dig, ska du veta, men fick sällan något svar. Men hur fan tror du att det är krig? Tror du posten kommer fram säkert hela tiden? Tror du det? Så bitter. Det var skönt att slippa dig ändå. Det tog så lång tid på dig med allt. Smink och kläder. Och vad är det för fel med att se bra ut? Du är så vacker. Nu får det inte ske igen. Vadå? Det som skedde förut. Ja, det kommer aldrig ske igen. Fast du var tvungen att få uppleva det för att se vad du missar för något. Jag har inte missat någonting. David är bra på att skissa. Bättre än du. Men det skulle inte vara mycket bättre om vi hade fortsatt heller. Så mycket livserfarenhet har jag att jag kan säga det. Mer än du. Jag är ju bara lite snorig fortfarande. Så. En riktigt snorunge. Jag är en rationell tänkande man. Sånt här finns inte i min världsbild. Är det inte självklart? Ja, det förflutna kan jag ju inte förneka. Men jag vill inte tänka på det. Vi hade det bra här, tills ni kom. Absolut. Ni verkar älska varandra. Vi älskar varandra väldigt mycket. Och det har inte blivit svagare med åren. När träffades ni? Ja, strax efter vi avslutade vår sällskap. Den där sista gången vi träffades. Kommer du ihåg vad jag sa till dig då? Nej. Förstod nästan det. Jag sa... Glöm mig inte. Glöm mig inte. Men det gjorde du. Ja,
Jag vet. Men nu kommer jag ihåg det. Förlåt. Det är ingen fara. Jag är törstig. Kan du överhuvudtaget vara törstig? Ja, uppenbarligen så. Jag känner röksug också. Lite humor också. Oj, oj. Det kunde jag inte ana. Vet du? Du ser precis likadan ut nu som du förr. Jag ser ingen skillnad. Som en exakt kopia av fotot där inne. Plötsligt tycker jag mycket bättre om det än jag gjorde innan. Kommer ni att stanna mycket längre nu? Nej, jag tror inte det. Det ser jag. På sätt och vis är det skönt. Men jag kommer att sakna dig nu när jag kommer ihåg dig igen. Mm. Det är saknaden som gör det. Vadå? Ja, att vi finns. Thomas har gett sig av. Jag tror att han var sömnig. Raoul, hur är det med dig då? Jag börjar också känna mig lite trött. Vill du ha en drink? Jag hämtar lite. Vad gör du här? Vet du det själv? Ja. Jag väntar på honom. Jag älskade honom. Han älskade mig. Det var innan han lärde känna er. Vem pratar du om? Roy. Struntprat. Det är omöjligt. Nej, inget är omöjligt. Men han är ju död. Men ändå sitter ni och pratar med två omöjliga personer. David, Roy kände till mig och Thomas. Det var han jag anförtrodde mig åt. Jo, men han var ju en sån här man. Man kunde berätta alla möjliga hemligheter till honom och ingen annan visste om det. Däremot så visste han något om mig och Raoul. Var jag en hemlighet? Kände ni till mig? Berättade han någonsin om sin livs kärlek? Roy var redan gift när vi träffade honom. Och jag var hans älskarinna. Liknar Roy. Och det var mig han älskade. Men han ville inte svika sin fru. Ja, vi sågs aldrig mer igen. Och jag hade tänkt på honom sedan dess heller. Det är först nu. Nu när det kommer fram. Gratulerar. Välkommen till jorden. Vad sa Thomas egentligen? Han var arg. Mycket arg. Men jag tycker vi gjorde rätt. Kärleken fanns inte på riktigt. Det var passionerat till en viss grad. Men ändå väldigt kall. Jag orkar inte med allt. Jag vill vara självständig. Träffa någon jag hade något mer gemensamt med. Jag träffade David. Och det var det bästa som har hänt mig. Var det då när ni hade en sån här brevväxling innan du kände mig? Ja, mest för att hålla upp skenet. För att få allt att verka normalt. Men du vet, ibland får man något på känn. Och han kändes mer som en bror. En bångstyrig lillebror. Men personen,
Den var borta för länge sedan. Jag tror att allt handlar om val. Det kanske om ödet. Det finns inget öde. Det finns bara val. Du och jag, vi gjorde ett val. Och du vet fortfarande inte hur du ska förhålla dig till det. Ja, men du förstår inte. På den tiden så var jag en helt annan människa. Jag hade drömmar, jag hade förhoppningar. Men valde du rätt? Eller sitter vi här 30 år senare och har slösat bort vårt liv? Vi har inte slösat bort vårt liv. Det var mitt val. Det var ödet. Ödet. Denna ständiga förklaring. Denna bortförklaring för veklingar. Ursäkta om jag lägger mig i. Men Emma här gjorde ett val. Raul gjorde ett val. Thomas gjorde nog också ett val. Även om han inte riktigt begrep det. Du gjorde också ett val. Är du nöjd med det valet? Ja, jag är nöjd med det valet. Det, jag menar, jag saknar nu honom nu när jag tänker efter. Bra. Det var det jag ville höra. Ja. Vad blev det av med dig egentligen? Är du död? Säg att du är lycklig. Säg att du lever. Jag lever. Finns inga vålnader här. Jag hade ingen önskan att berätta om hela mitt liv, men efter att vi skildes åt så gifte jag mig med en trevlig kvinna. Jag trodde väl att jag skulle kunna förändra den jag är. Vi fick 3 barn tillsammans. Emilio, den yngste, han dog tyvärr i en bilolycka för 2 år sedan. Så sorgen finns där. Jag och Rebecca, som hon hette, vi skilde oss dock redan 1982. Jag kunde inte leva på det sättet och det förstod hon. Sen för 3 år sedan så träffade jag en underbar man i min närbutik. Samtal om vin och mat och kultur ledde till det ena som ledde till det andra. Och ja, vi är ihop sedan den dagen. Giftermål är ingenting för oss, men vi håller ihop än. Bor faktiskt bara 3 kvarter ifrån er. Så jag blev lycklig. Men jag har aldrig glömt det. Han blev lycklig. Och vad hände Thomas då? Ja, han lever fortfarande. Ältar allt än idag. Ja, hatar sitt liv. Hatar allt. Men han glömde aldrig bort dig. Han insåg sitt misstag. Han skulle ha valt fängelset. Ja. Men hans fru är snäll. För snäll tyvärr. Nej du David, jag tror inte vi har slösat bort vår liv. Nej, jag tycker inte heller att vi har slösat bort vårt liv. Vi gjorde vårt val och vi får leva med det. Men varför dök allt det här upp nu? Ja, men vår vän dog. Minnen kom lösa. Och som någon sa under kvällen så finns det ingenting mer skrämmande än att bli bortglömd. Förresten, vad ska vi göra med dig då? Det är som jag har hamnat fel. Jag hör ju inte hemma just här. Du har kanske också något att bearbeta. Men jag sitter ju här hos er. Jag vet ju vad allt handlar om. Jag har insett mitt val.
Men var det ditt fall då? Det var väl Roy som tog beslutet? Var det inte han som ville bryta upp? Ja, hans fru. Han älskade henne också. Vill inte svika henne. Vad är hon nu? Hon dog för nästan 10 år sedan. Vi var på begravningen då också. Men då hände inget sånt här. Och nu är Roy död. För att vara en mine så har du ett dåligt mine. Jättekul. Vad heter du i efternamn? Tänk om jag inte finns kvar. Du kanske bor inte i trakterna helt enkelt. Om du var död skulle du inte hänga här, om jag får vara helt ärlig. Jag får se nu. Där. Ja, det är mitt namn. Jag lever. Det är klart att du lever. Ska jag ringa eller vill du? Nej, nej. Jag vågar inte. Det är bäst att jag ringer då. Theresia här. Hej. Först och främst, ursäkta mig att jag ringer så sent. Min namn är Emma och... Det är ingen fara. Jag fick nyss besök ändå. Vem talar jag med? Jag heter Emma. Det här är kanske en konstig fråga, men... Känner du Roy Nilsson? Roy Nilsson. Det var ett tag sedan. Roy? Ja, men herregud. Det var ju evigheter sedan. Jag hade tänkt på honom. Det måste ha varit på 60-talet någon gång. Det hade jag helt förträngt. Men hur... Ja, men i alla fall. Jag ringer för att meddela att han är tyvärr död och hans begravning skedde idag. Vad tråkigt att höra honom en gång. Men han kunde aldrig släppa sin fru. Det gick bara inte. Så jag lämnade honom. Han kunde nog inte riktigt släppa mig. Jag fick den känslan. Jo, det är nog sant. Jag antar att han är en saknad man. Jag minns honom som helt underbar. Åh ja, han var mycket älskad. Det förstår jag. Men tack i alla fall för att jag fick veta det. Hur nu det gick till. Men jag har besök här. En ung man som knackade på dörren nyss. Och ja, nu ser jag honom inte. Han bara försvann. Ja, jag ska leta efter honom. Tack så mycket för samtalet. Och sov så gott nu. Tack, detsamma. Hon hade besök. Theresia? Jag tror att cirkeln slöts där på något sätt. Dags att sova. Det är väl det. Kommer du? Strax. Jag är törstig. Tänker du söka upp Raoul igen? Vill du ha vatten? Saft?